Stunden. Extra! Ja, hej! Det här är Dio Extra och vi har samlats ute där vi filmade fortgrinding för att nu ska vi filma Andreas kastar, som är vad det heter. Vi ska gissa hur långt Andreas kan kasta olika objekt. I Sverige så ligger väl. Men kan du inte typ ha någon såhär fattar ut? Och två och tre. Tvåa på SM för ungdomar. Han var med i tidningen! Ja, det var. Nu ska du kasta första objektet och sen klipper vi så håller jag upp första objektet. Första objektet är en liter mjölk, utgångsdatum idag. Perfekt för medeldistanser. Stäng av transmusiken! Stäng av, annars jabbar jag dig i pungen. Ja, men då kör vi. Du introducerar dig till grabbarna. Okej, första objektet, en liter mjölk. Mjölk! En liter mjölk. Mjölk! Okay. Och innan vi kastar så ska olika människor få uttala sig. Vi har en kopp här som ska ställa ut. Okej, vi tar en i taget. En liter mjölk ska jag alltså kasta och... ja, ingen aning. Det här är ju format ganska dåligt. Så att... jag vet faktiskt inte hur långt jag kommer kasta, kanske en 25-30, låt oss säga det, meter kanske. Ooh, vågat! Det är ingenting jämfört med att kasta diskus, jag har ingen aning om. Men en kilos diskus så kastar jag kanske upp mot en, med lite flyt i vindarna, kanske en 60, upp mot 55-60. Okej, okay. Så du tror att du kan kasta den? Jag kanske kan kasta den här 25-30, jag vet inte. Okej. Okay. Ja, en liten mjölk, jag tror att Andreas kan kasta den här... 20 meter, 25, 30, någonting sånt där. För den här, den är mjuk, den är svår att hålla i så där. Svårt att få grepp om den så där. Så, ja, någonstans där tror jag. Gör all. Jag tror att Andreas kommer kasta den här. Det brukar bli svårt för Andreas att kasta den här. Han brukar ju vara van med diskus annars, men nu får man typ pressa så här. Det är ju ganska tungt, det blir tungt just så. Jag tror han kastar en några meter. Några meter, exakt. Exakta meter, vi har inget, ja vi kör höjt mot honom. Om jag ska gissa på Andreas kastar den här... Vi säger 10 meter. 10. Okej. Okay. Jag är ganska säker på att den kommer långt för att det är lite tävling och Andreas älskar att tävla. Så jag tror han, jag kommer nog sätta ut min kopp längst av alla. För att jag tror de underskattar Andreas och tror att det här är ett okastbart objekt. Kan du säga någon meter? Vad har de andra sagt liksom? Du får se så. Ja men som sagt, jag kommer sätta den längst så jag vet inte vad de har sagt. Det de har sagt, lägg på någon meter. Jag okay. Vet, längst blir det i alla fall. Jag tror på Andreas. Jag tror han kommer kasta väldigt långt. Jag har hört hur han kastar vanligtvis med en vanlig diskus. Så det här kanske blir lite kortare, typ 40 tror jag på. Jag har hört, eftersom jag filmade så hörde jag vad alla andra trodde. Och jag hörde vad Andreas gjorde, så jag skulle säga 25 meter. Ska jag ens vara med i bild? Vad är det för någonting? Hej igen, det här, kul att fråga. Det här är våra markörer i tävlingen. Där alla deltagare förutom kastaren själv, Andreas, placerar ut dem på kastbanan bakom dig och uppskattar längden, distansen gissar då. Gissar hur långt de är. Med andra ord, gissar de distansen. Det är så namn på de här ifall ni tittar noggrant. Ja, men nu kör vi hörde. Mm, jag tar min. Vad fan är min? Daniel. Där är min. Och om ni undrar varför det är så... Hur lång är en meter så här? Dåligt filmat så är det för att jag gran filmar. Daniel tror alltså att det kastar 40 meter. Det kan jag nästan lova att jag inte gör. Jag överdrev faktiskt lite när jag sa 30. För att det känns inte riktigt som att jag kommer kasta 30. Diskus är en helt annan sak. Dennis vill att jag kastar snett ser det ut som. Kom igen nu Andreas! Okej. Daniel är förbestämd förlorare i det här avsnittet. Jag måste kolla ifall det är för jävligt. Daniels? Nej, det gör jag inte. Okej. Alltså, Daniel. Alltså, kolla! Kolla storleken på den här. Filmar du? Jag filmar. Storleken på den här och sen... Nej. Okay. Kolla hur långt jag ska kasta. Bort dit till den där lilla muggen, vad tror han? Men diskus okej, okay, men spjut okej, okay, men med mjölktetra. Okay. Det är en tetra! Så, diskus. Okej, okay, jag tror inte att jag kastar. Kanske jag har ändrat mig, nu har jag känt lite mer på den. Det går inte att kasta den. Det går inte att kasta den här. Och så du, vilken mugg tror du mest på? Jag skulle säga... 1, 2... 3 eller 4 skulle jag säga att jag tror mest på. Det beror på om jag får en bra träff. Absolut. Nummer 4.
Ja, om jag får en superträff så vinner Daniel. Okej. Men ja, vi ska inte hoppas så mycket på det. Andreas värmer upp lite med en diskuströja. Och sen här har vi alla muggar utställda. Okej. Vi räknar med hur långt den rullar också, eller hur? Nej, den stannar. Ja. Den stannar. Ja. Bryser du, Andreas? Okej. Det är fan spännande. Ja, jag är faktiskt jävligt peppad. Är du beredd? Jag är beredd. Ska han kasta? Ja då. Kör! Okej, okay, här, vänta, här slog det ner. Där stannade den, mjölken. Och filma vartifrån han kastar. Här har ni min. Och där borta kastade han ifrån. En liter mjölk. Så han kastade en liter mjölk. Så här jävla långt. Hur långt gick det? Jag gick 25 meter, han tog typ, eller en halv meter till typ. 25,5 meter. Ser att vi inte har 25 meter tejp. Så att, jag vann den här då. Ja, låt tetran ligga så vi vet hur... Walter vann saken vann. Och Andreas kan kasta en mjölktetra 25 meter. Jag tror att du är 25 meter. 25,5 upp. 25,5 ungefär. Ja. Då vann Walter då. Det är, för att vara ett kast så får jag väl säga att det är ganska... Nu skulle jag fått en lite rakare så skulle jag haft lite mer kraft i den, men... Ja. Det finns många aspekter. Nu var det så här, vi hade bara en mjölktetra. Det gör ingenting. Jag skäms inte. Nästa! I nästa veckas avsnitt. Daniel går på stort igen. Problemet är att det blåser. Jag tror den blir längre än en liten mjölk. Åh, jävlar!